an Easter salmon. Sara, Josefin och Lena håller sig beredda. Nej! Han blev rödviskad. Vi har en upptittad kälti. En upptittad kälti. Det ser ut som fortsätt, en kälti. Färgen heter väl Sobel om jag inte missminner mig. Men liten kälti på vift. Man mäler från Svenska Agilityklubben med tyska spetsen Elmin. Oh.